Elisabeth Kihlström. Jag är 64 år, på Hammarö. Kristdemokraterna. Att det går att förändra saker mycket fortare än vad vi trodde innan pandemin. Jag kanske dricker för mycket kaffe. Jag tycker NATO är någonting som vi bör gå med i. Raise Me Up, men även Sabina Dumbas tolkning av Två mörka ögon. Bamses farmor kanske. Jag hade kokat blåbärssaft en gång och så flyttade vi in i en lägenhet på andra våningen och så sprack hela väskan vi hade, de där flaskorna med saft. Så det rann ner hela trappuppgången in under grannens dörr.